Oh my god. Det kommer bli översvämning i hela rummet. De bara, de bara, jag drunknar. Kolla, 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 alltså, det var... De bara, oh shit! Hon hade samma mitt och fick bara... Ja, hon var så fastnade! Hon bara, när hon gick fram, hon bara... Kommer din mamma in och uppnå en gelé?